Ja, i detta avsnittet så ska jag gå igenom ekvationen 10 upphöjt till x är lika med b och logaritmer. Då kommer vi in på logaritmer, alltså och 10 logaritmen. Och om jag börjar så här, hur löser man ekvationen av typen 10 upphöjt till x är lika med b till exempel? Ja, i enkla fall som om vi skulle ha, det är det här vi ska komma fram till, hur löser vi sådana här uppgifter? Men om vi börjar med ett litet enklare, om vi har 10 upphöjt till x är lika med 1000 här. Då kan vi ju lista ut, utan att använda någon miniräknare, vad ska 10 upphöjt till någonting vara för att det ska bli 1000? Ja, då vet ju du det ifrån potenserna här. 10 upphöjt till 3, det är ju faktiskt 1000. Det är ju hur många nollor som det finns i svaret. Ska ju stå här uppe i exponenten. Så du kan lätt lösa det här genom att lösningen är ju då 3 i detta fallet. Att x ska vara en 3a. Om du har sånt här. Men om vi till exempel har då 10 upphöjt till x är lika med 7. Ja, då är det inte riktigt lika enkelt längre. Utan då måste vi hitta något nytt sätt. Jo, och vad är det för sätt? Jo, då ska vi komma in på 10 logaritmen. Och 10 logaritmen, det skrivs för 7 nu då, tänker vi oss. Så skriver vi det förkortat LG7. Och då får man knappa in detta på miniräknaren. Jag skriver miniräknare också. För det kommer du behöva. Och på din miniräknare står det säkert log för detta. Och då så skriver vi att vi ska lösa ekvationen 10 upphöjt till x är lika med 7. Och då skriver du in på din miniräknare x är lika med LG7. Det är det exakta svaret. Men om vi ska, när du trycker in det på miniräknaren så får du 0,845. Förkortar jag det lite som. Det är ett närmevärde. Det exakta svaret har vi där. Men det här är om du ska räkna ut det med ett närmevärde. Och då finns det en definition av logaritmen som säger så här. Att för varje positivt tal y gäller att om 10 upphöjt till x är lika med y kallas x för 10 logaritmen. För y. Så 10 upphöjt till x är lika med y. Och detta alltså gäller vice versa. X är lika med för LGY. Och då skriver du på mina räknare en log. Det är inte helt enkelt detta. Men efter lite träning så kommer du att sätta detta och klara det här jättebra. Förstå detta väldigt bra. Träning. Matematik, det är ett övningsämne. Vi ska ta någonting, något exempel för att du ska förstå det här. Tänk det här, det är ekvationen vi pratar om nu. Om vi har, skriver exempel här. Då ska vi lösa ekvationen 10 upphöjt till x är lika med 18 exakt nu. Och då har vi ju det där x:et där uppe. Det är ju jättejobbigt att vi har det där. Vi har aldrig haft ett x där uppe innan. Det har alltid varit en siffra. Hur får vi ner det? Alltså hur blir vi av med det? För hur vill jag ha x är lika med? Och jo,
För att få ner x lika med där så tar vi loggen på 18, logaritmen på 18. Och så skriver vi in det på vår miniräknare, log 18, och då får vi ungefär värde på 1,255. Det här är exakt svar och det här är närmevärde. Om vi har en, alltså där var vi färdiga. Vi tar ett nytt exempel. Det är att vi, jag vill vara kvar lite här nu. Det är den där att vi har ett x i exponenten som är lite tufft för dig, tror jag. Men vi måste få ner den på något sätt för att kunna lösa ekvationen. Lösa en ekvation, då gäller det att vi bestämmer vad x är. Och det får vi ner genom att ta logaritmen, 10 logaritmen på 18 här nu då. Och då får vi detta. Och då skriver du på din miniräknare log 18 heter nog tangenten, tror jag. Mm, vi ska ta 25 gånger 10 upphöjt till 2x är lika med 125. Nu gör du som vanligt med ekvationen som du har lärt dig. Skala bort allting som inte har med x att göra först. Och då tar vi ju och delar detta med 25 först för att få bort den där 25an. Och gör likadant på andra sidan, måste man alltid göra. Och då har vi 10 upphöjt till 2x är lika med 5. Eller hur? Och nu så får vi 2x är lika med log 5. Hur får vi bort den där 2 nu då? Ja, vi delar med 2 där och då delar du också på den. Det är inga andra, det följer precis som du har gjort innan med, med ekvationen. Och här får du log 5 delat på 2 och det är ungefär 0,35. Så jobbar vi med det. Okej? Okay. Tack.